Välkommen tillbaka. Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej och varmt välkommen till Svenska språkpodd. Idag har vi ett väldigt speciellt avsnitt. Jag sitter här med Leila, en kvinna som har bott i Sverige i några år och som har mycket att berätta. Hej Leila, kul att du ville vara med. Hej Anders, tack så mycket. Det är ett nöje att vara här. Jag hoppas att min berättelse kan hjälpa andra att förstå hur det är att börja ett nytt liv i Sverige. Först och främst, vad heter du? Jag heter Leila Al-Hassan. Jag kommer ursprungligen från Syrien, från en liten stad nära Damaskus. Hur gammal är du om jag får fråga? Självklart. Jag är 40 år gammal, men jag känner mig yngre nu när jag har fått lite stabilitet i livet. Och hur ser din familjesituation ut? Jag är gift sedan 18 år tillbaka. Min man heter Khaled och vi kom till Sverige tillsammans. Vad jobbar din man med? Han arbetar som lastbilschaufför. Det tog lite tid att få sitt svenska körkort, men nu jobbar han heltid och trivs bra med sitt jobb. Har ni barn? Ja, vi har 3 barn. Vår äldsta son heter Josef. Han är 17 år och går på gymnasiet. Han älskar teknik och vill bli ingenjör. Sedan har vi Sara, hon är 13 och älskar att rita. Hon drömmer om att bli konstnär. Vår minsta heter Lina, hon är bara 6 år och väldigt energisk. Hon pratar redan bättre svenska än oss. Hur länge har ni bott i Sverige? Vi har bott här i 7 år nu. Vi kom 2018 under flyktingkrisen. Vad har du själv jobbat med här i Sverige? Först började jag som städare i ett hotell. Det var tufft, men det gav mig erfarenhet. Sedan jobbade jag på ett äldreboende som vårdbiträde. Det var väldigt givande. Att ta hand om äldre människor lärde mig mycket om det svenska samhället. Nu pluggar jag svenska och jobbar deltid i ett kök i en skola. Vad har varit svårast för dig i början? Språket utan tvekan. Det var så svårt att förstå vad folk sa snabbt. Jag kände mig ofta osynlig. Och vintern, den var tuff. Jag var inte van vid mörker och kyla. Men nu har jag lärt mig att tända ljus, dricka te och mysa som svenskarna gör. Vilka är de största skillnaderna mellan Syrien och Sverige, tycker du? Oj, det är många. I Syrien lever man nära sin familj, ofta under samma tak. Här är folk mer självständiga och privata. Men jag har också lärt mig att uppskatta tystnaden, tryggheten och systemet här. I Sverige fungerar mycket. Sjukvården, skolorna, kollektivtrafiken. Vad brukar du göra på din fritid? Jag gillar att läsa böcker, speciellt biografier. Jag tycker också om att baka bröd, både arabiskt och svenskt. På helgerna går vi ofta till biblioteket eller naturen med barnen. Sverige har så vacker natur. Vad har du för framtidsdrömmar? Jag vill utbilda mig till barnskötare. Jag tycker mycket om att arbeta med barn och jag hoppas att jag kan få fast jobb i en förskola. Jag drömmer också om en dag att resa tillbaka till Syrien och besöka mina föräldrar. Men bara som turist. Mitt hem är här nu. Tack så jättemycket Leila för att du delade med dig. Din berättelse är inspirerande. Och till våra lyssnare, tack för att ni var med oss. Vi hörs i nästa avsnitt av Svenska språkpodd. Tack själv. Hej då! Hej och varmt välkommen till Svenska språkpodd. I dagens avsnitt har vi nöjet att prata med Omar,
En man som kom till Sverige från Irak och som har byggt upp ett nytt liv här med sin familj. Välkommen Omar, kul att ha dig här. Tack så mycket Anders. Jag är glad att få vara med och dela min resa. Jag hoppas den kan ge hopp till andra som börjar om i ett nytt land. Låt oss börja från början. Vad heter du? Jag heter Omar Al-Karim och jag kommer från Bagdad i Irak. Hur gammal är du? Jag är 44 år gammal. Och hur ser din familjesituation ut? Jag är gift och har varit det i 20 år. Min fru heter Amal och vi kom till Sverige tillsammans med våra barn. Vad jobbar din fru med? Hon arbetar som undersköterska på ett äldreboende. Hon trivs väldigt bra där. Hur många barn har ni? Vi har 4 barn. Vår äldsta dotter Salma är 19 och studerar till sjuksköterska. Vår son Bilal är 16. Han älskar fotboll och vill bli tränare. De 2 yngsta är tvillingar, Lina och Adam. De är 9 år och gillar att cykla och spela spel tillsammans. Hur länge har ni bott i Sverige? Vi kom till Sverige för 6 år sedan, i början av 2019. Vad har du själv jobbat med här i Sverige? I början jobbade jag som byggarbetare. Det var hårt. Men jag lärde mig mycket. Sen jobbade jag som vaktmästare på en skola. Nu jobbar jag som busschaufför i Göteborg och det är ett jobb jag verkligen gillar. Vad har varit svårast för dig under de här åren? Det svåraste var språket och att förstå hur saker fungerar i samhället. Det tog tid att lära sig regler, papper, Skatteverket, allt. Men nu känner jag mig tryggare och jag vågar prata med svenska varje dag. Vilka kulturella skillnader har du märkt mellan Irak och Sverige? I Irak är det mer socialt. Man träffar släkten varje vecka. Här är folk mer reserverade. Men jag har lärt mig att uppskatta ordningen, punktligheten och att människor respekterar privatlivet. Vad gillar du att göra på din fritid? Jag tycker om att laga mat, särskilt irakiska rätter. Jag gillar också att promenera i skogen och lyssna på arabiska poddar. På helgerna spelar jag gärna schack med min son. Vad har du för framtidsdrömmar? Jag vill studera till elektriker. Jag gillar praktiska jobb och vill ha en yrkesutbildning. Jag drömmer också om en dag att köpa ett hus i Sverige där vi kan känna oss helt hemma. Tack så mycket Omar för att du var med och berättade om ditt liv. Det är inspirerande att höra om din resa. Och tack till alla lyssnare. Vi ses i nästa avsnitt av Svenska språkpodd. Tack själv Anders. Hej då!